Det är ju inte precis. Det är så mycket i vårt vackra... Jo, det var någon som sprang över.
Först och främst, innan vi börjar prisutdelningen så vill jag på Min Racings vägnar tacka för att ni kom. Tack detsamma. Ja, vi vill tacka dig också. Det har varit skitkul. Det kändes lite gött med den där extra minuten mellan heaterna på kvalen. I alla fall när det inte regnar. Det var första gången för Norrbos. Borås är rätt bra. Yes! Då kör vi prisutdelningen igen. Vi börjar med rookie-finalen. Det är så att de 12 som körde minst snabbast idag får ju göra upp om rookie-finalen. Där har vi på tredje platsen Jonas Rauker. På andra platsen Nave Tillander. Pelle Kamsi! Hej!
1, Svenska Cupen 2018, deltävling 1. Jesper Udahall! Hey! Du kom inte tvåa! Bra försök! På andra platsen då har vi Hampus Berg! Och mitt Svenska Cupen deltävlingen i Borås segrade gjorde den enda deltagande tjejen Jessica Borås. En stor applåd för dem allihop.